Nu ska ni få träffa Louise Hofsten som bjöd på en fantastisk blues, i Elvis blues ska vi väl kalla det egentligen. Jag läste på skivan, det står så här: "It's time to bring out the woman in Elvis. It's time to bring out the Elvis in me." Det tycker jag var väldigt fint faktiskt. Alltså, vad har Elvis betytt för dig genom åren? Jag vet, jag är egentligen inte varit så här jätte Elvis fan, men jag har varit mer fascinerad av honom som fenomen och att han är ikon för så väldigt många människor. Och sen också har jag känt en viss samhörighet, att han kom från född i Tupelo, flyttat till Memphis, och jag känner ändå en viss samhörighet också, att som småstad flytta dit, och jag från Linköping till Memphis. Och sen fascinerad också av att vi faktiskt har samma typ av dialekt. Ja, samma diftonger. Ja, faktiskt. Cool. För om man lyssnar på intervjuer med Elvis så kan jag känna en väldigt samhörighet då. Att vi pratar samma sävliga dialekt. Ja, vad häftigt alltså, att du ändå lagt märke till det där. Alltså. Ja. Men sen tänker jag ju så här, vi pratade innan idag, men när jag hörde dig för första gången någon gång på 80-talet och din blues, det kändes så fräscht i Sverige tycker jag överlag. Alltså att tjejer, kvinnor sjunger blues. Och jag menar, om man tittar på Elvis, det är ju säkert tusentals artister som har tolkat Elvis. Men det är inte många kvinnor som har gjort det. Varför är det så, tror du? Är det en manlig musik på något sätt? Liksom? Det var ju det också under den tiden han kom fram. Mm. Det var ju en tid, kvinnorna var hemma och tog hand om barnen medan killarna var ute och spelade musik då. Så kvinnorna, de hade inte den rollen då. Liksom. Mm. Ja, det var ju precis i 50-talet och alla kvinnor skulle vara hemma och vara duktiga hemmafruar. Men Louise, så föddes den här idén alltså att tolka, så du åkte ju över till Memphis också. Du följde ju hans fotspår på något sätt. Alltså, ja. Hur föddes det här projektet? Liksom, varför gjorde du det här? Det är så här att jag har ju varit i Memphis 3 gånger, så att det här blev ju 3:e gången gilt. Men jag har spelat in skivor där fortfarande sen lång tid tillbaka, flera gånger. Men att den här gången så föll allting på plats. Jag fick frågan om att komma och sjunga som artist på Beale Street-festivalen, stora bluesfestivalen. Ja. Och då tänkte jag att man var 17, då kan man ju passa på att spela in en skiva då. Så då hade jag kontakter med både musiker och producent. Så då tänkte jag att det här är ett bra tillfälle att förverkliga detta. Ja, vi ser bilder här nu från när ni åker bil i Memphis och sånt. Ja. Och du var också i Sun Studios där Elvis spelade in med mycket av sin musik. Ja, så att vi var där också på... Sen hände ju någonting otroligt häftigt tycker jag. Du fick inte vem som helst att ställa upp och spela på din skiva. Nej. Om man är bluesälskare så är det ett jättenamn. Det är det ju för övrigt. ZZ Top har de flesta att tala om. Ja. Ja. Och vem fick du att ställa upp och vara med på din skiva? Vi ser honom här. Ja, faktum är att mitt ena halvan av mitt amerikanska skivbolag, de jobbade också med Billy Gibbons. Och så hade de min bluesplatta på hold när man satt och väntade i kön för att komma fram då. När man ringde telefonen? Ja, just det. Och då hade Billy hört den skivan och han väntade. Och undrade, vad fan är det här för någonting? Och då frågade skivbolaget då, att om han skulle vara intresserad av att komma förbi studion och spela lite gitarr. Och till saken hör jag att han gör ju aldrig det, han ställer ju aldrig upp. Aldrig. Men han skulle också spela på samma festival som jag, så att han var i stan då. Så att det passade väldigt bra. Hur blev mötet då? Hur var det att träffa honom? Herregud. Det var stort alltså. Ja. Då blev jag väldigt liten plötsligt. Men det också slogs av också att han är en riktig rockstjärna. Bara han kom in i studion så var det bara... Det var bara ett sätt att han var på och uppförde sig var väldigt... He was a star. Han var stjärna. Vad sa du till honom då?
Ja, du är med det. Här var lite svårt alltså. Jag blev skitnervös. Ja. Alltså. Jag blev som en liten flicka där. Men bara det att han gillar din musik måste ju vara något du kan leva på resten av ditt liv. Liksom. Men det, jag slogs av att han var otroligt artig. Han vände sig, jag var inte van vid att man vänder sig till kvinnan i rummet liksom, och samtalar med mig. Utan han vände sig direkt till mig och frågade mig: hur vill du att vi ska göra den här låten? Vill du att det ska vara Elvis-style eller vill du ha det mer modernt? Ja. Och syftet med hela skivan var att det skulle absolut inte vara någon imitation utav Elvis. Nej, för det tycker jag man slår sig när man lyssnar på det. Ja, det skulle inte vara det. Utan jag sa till honom, more modern, sa han. Mm. Men också att det var häftigt att han vände sig direkt till mig och pratade med mig. Ja, men det var ju du som var stjärnan där. Det var ju du som spelade in. Ja, men ändå. Jag var inte riktigt van vid att han, som jag ser som superstjärna, skulle vända sig till mig. Men var jag som blir så nervös. Men du, Louise, vad vill du att, hur vill du att folk ska reagera och tänka när de lyssnar på skivan? Förutom att de ska tycka det är bra, såklart. Men vad vill du förmedla? Vad jag vill förmedla? Ellis hade ju en stor låtskatt och många bra låtar. Och jag kände ändå en samhörighet också med musiksmak. Och jag vill att folk ska känna. Jag vill också kunna ta del av... jag menar, Elvis hade ju liksom tillgång till några USAs bästa låtskrivare. Också hantverket, fantastiskt. Det är också så här tidlöst. Det håller än idag. De kommer hålla om 40 år till. Mm. Ja, jag gillar den stenhårt. Tur att du är kvar ett tag till och spelar en låt till. Ja. Louise Hofsten här idag och tolkar Elvis alltså. Mm. Kul du är här, Louise. Och tack så mycket. Jag ser fram emot nästa låt om en liten stund. Tack snälla.